någonting som jag tycker är viktigt att uppmärksamma är att spelkulturen är också kultur. Och det är lite det vi är här för att visa idag. Att när vi pratar om spel, vi pratar om cosplay, vi pratar om live, då innehåller de många andra olika typer av kultur. Det är musik, det är grafisk design, det är författande när det gäller att författa fram storylines. När det gäller cosplay live så är det mycket hantverk, textil och trä- och metallslöjd. Många, många aspekter av kultur, traditionell kultur, som man kanske inte direkt tänker på, finns i den här nya spelkulturen.